men förra videon jag gjorde det här, då var jag tömt och inte kunde ens prata för att ljudet var inte ens på, eller ens ljudet på nu. Ja, det är på. Så därför är vi tillbaka i min lilla park. Jag vill säga vissa efter personer tycker jag att det är jättekul att ja, titta på saker som är tysta. Så okej. Men här har vi då min lilla berg- och dalbana. Berg- och dalbana är jag helt. Sen så har vi en liten toalett som olagligt, för jag får inte ens gå in där. Men jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska bygga idag. Jag har ju den här, den är lite som typ nyckelpigan. Men den är liksom lite, jag trodde att den var lite mer galen så att sagt, men det var ju inte. Kan man mer bygga? Vi har en berg- och dalbana. Vi har jättemycket saker. Och då vet jag saker som man kan göra som jag inte har kommit på själv. Men ni fattar. Och det är, när jag bara åker ner så kan jag säga det. Så ni får ha trumvirvel jättelänge. Trumvirvel. Trumvirvel. Såna här små åkturer. Alltså det går att ha jättemånga. För att såna här åkturer som inte ens jag har byggt. Så att till exempel jag kan liksom sätta ut en sån här. Jag liksom tycker att det är coolt. För sen så kan vi också köpa ut några ytor. Och ja, hörni, nu kanske vissa blir ledsna. De har kanske redan blivit ledsna och bara, jag vill se det bygga berg- och dalbana. Jag tror att jag har hittat ett misstag varför alla mina kunder typ hatar den här berg- och dalgrejen. Ja, nu får ni komma ut efter all oändlighet. Jag är ändå nöjd att det kom några i alla fall. Till den där då. Upp grejen. Kommer det spelet vi ska köra egentligen idag. Bim, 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 bim. This is the monsters, this is the... Oh, jag vet inte, this is the... cool games. Det är copyright. Men alltså jag kan ge vad fan jag vill. Jag kan liksom gå in här med för att jag är så himla cool. Ska jag gå ut här och lika sova lite? Så får jag bara vänta till nästa gång. Och så hade man liksom, man måste ju ändå känna sig lite cool. Man måste ju det. Därför ska jag stå här och vänta till nästa omgång. Så jag kommer för sent till jobbet. Jag måste skynda. Jag tar min raggarhelikopter. Och kör iväg till Farsta strand. Och träffar Cornelia Jacobs. Får hon röker. Så nu kan vi snart göra det här. Om 14, 13, 10. Nu vet inte jag räkna fel. Jag sa 14, 12, 11, 10. Jag är bra på matte, hörni. Jag är bra på matte. Hello there. Goodbye. Babybasen såklart. Kolla innan, gör sin entré. Kolla makten du får se. För jag står här som en player.
För jag är så himla, himla cool. Ja. Alltså kolla. Nu ska jag räkna hur många vakter det är hela tiden. En, två. Är det bara två vakter? Tre. Vänta. Vänta. De puttade mig. Men det jag ska göra så här. Som man hör nu. Okej, nu ska jag sänka. Det där ljudet och alla som typ har värsta vakterna. Det ljudet är typ det värsta som jag har hört genom Emil Forsbergs tider. Fotbollshistorien, Sveriges. Henrik Larsson har vi ju ändå i Sverige. Vår gamla fina ikon. Vi har Forsberg. Vi har Alexander Skindén i står en. Vad gör du där? Just det, jag måste skynda mig upp i detta torn. Help me now, help me now, help me. Stjärnan är bra att skära. Du skämtar. Så. Stjärnan är typ det enklaste, men det svåraste är inte den triangeln typ. Han är jättesvår. Paraplyten är svårt. Jag fick den igår. Och vet du vad jag gjorde då? Jag dog. Nej. Ja då, det klarar jag. Oj, så duktig. Men alla här som är här liksom. Nej. Vem går först? Inte den. Då var det den. Va? Jag såg ju inget. Du skämtar. Det var för den här videon. Hejdå.